Hej allihopa! Välkommen tillbaka till en annan video. I den här videon ska jag förhoppningsvis äntligen få min rundspringare. Eller jag ska det om jag har räknat rätt. Så jag tänkte att vi kör igång. Jag ber om ursäkt ifall jag kan låta lite konstigt när jag pratar. Jag var hos tandläkaren igår och har fått tandställning på hela min övre tandrad. Så jag har jätteont i mina tänder nu. Och som jag säger aj eller något sånt video så är det för att jag kan ha råkat beröra vid tänderna jag ont i och såklart så gör det inte. Vi kan ju börja med Jorvikis gluffar. Och det är bara här i Halloween så här kommer det bli ganska lätt. Nu ska vi se, där är det. Nope, det är min! Du är också min. Nej! Oh. Där har vi en till. Nej. Jag brukar tycka om det här med att samla irrbloss lite mer än att samla luftar. Men jag gillar båda. Men irrblossen är faktiskt lite lättare för de flyger inte iväg. Och jag ska göra en video med championatet också. Eller hur man ska säga championat. Jag vet inte hur man säger. Championatet tror jag man säger. I alla fall, jag ska göra en video med det också. Men jag tror inte det blir för nästa vecka. Jag vet inte när jag kommer att ladda upp video. Jag hade jättedålig panikattack igår. Och vill ni veta varför så kommer jag att lägga videon där jag förklarar varför jag kanske försvinner från YouTube eller något annat och lite annat sånt. Jag kommer att lägga den i slutet av videon. Jag kommer även lägga den i kortet eller vad man ska kalla det. Det här går ju riktigt bra. Där har vi en till. Så, då var det klart. Då ska jag bara göra det andra uppdraget också. Stäng den pandoriska sprickan. Det är också ganska lätt. Också här i Hollywood. Kan vara så att jag bara vill göra en sån utmaning också. Det jobbigaste jag tycker är när man bumpar in de här skuggsökarna eller om man ska rädda en av spelmästarnas agenter, de här Dark Horse-sakerna. För när man bumpar in i dem
så följer de efter en och då kan hon inte göra uppdraget så bra, eller vad man ska säga. Som vanligt är det att jag skuggsökare. Jag tar den. Och det är där fler sådana rosa. Hallå? Rosa? Jag behöver bara en till. Jag är glad över att man bara behöver springa in i sakerna 3 gånger. Upp, akta. Ro! Nej. Akta. Nej! Bort från mig! Det är precis det här jag snackar om. Bort! I swear to God. Tack. Nej! Där är en till rosa. Du har slutat följa efter mig. Tack gode gud. Jag behöver en till rosa. Där har vi en till rosa. Du försvinner inte. Där har vi också rosa. Jag tar denna istället. Den namn. Så. Nu behöver jag bara... Akta! Spring in i den en gång till. Och sen är jag klar med det här uppdraget. Jag tycker inte om att bli förföljd av läskiga saker. Kom igen, nice magic! Rid! Nej! Men bort från mig! Så! Jag behöver göra minst ett sånt uppdrag. Hoppas att jag har fått några bra. Inte på bannade hinderkarusellen. Träning. Samla spökljus. Det här kommer gå skitbra, jag älskar den här. Det jag inte förstår är varför de har döpt det till spökljus i träningen. Och irrblås i uppdragen när det är exakt samma saker, vad man ska säga. Spökljus! Utan, jag bara går ett till. Där har vi. Nej! Så! Nej, belöning upplöst! Sista belöningen, vilket är hästajäken. Nu ska jag bara springa upp här och ta min häst. Hämta ut. Rinnan verkar ha något. Och här får jag äntligen presentationen. Dreamfighter. Slut för ödesridning med Rihannan. Behöver jag aldrig mer springa upp hit. Oj, pro! Jag är imponerad. Bandet mellan dig och din häst är så stark att du nästan kan se Edins ljus inuti dig, Elin. Du är verkligen en mästare inom den här sortens ödesridning. Vad säger du om att ha en egen liten examen som dig? Ja, tack! Bara sträcka lite på mig först. Äntligen.
tack för att ni kom allihop. Det är en stor dag för oss alla, druiderna, ödesryttarna, men framförallt för Elin. Jippi, det är för Elin. Tyst nu. Jag kan inte hjälpa det, jag är inte orögd. Elin har tränat hårt för mig under lång tid i ödesridningens konst. I början kände vi inte varandra så bra. Men nu har jag funnit en kär vän och någon som inspirerar mig rejält. Tack för allt ditt hårda arbete med att beskydda Jorvik från faror. Jag har sett på när Elin och Ice Magic har stängt starkt sitt band till något kraftfullt och magiskt. Tillsammans har de verkligen bemästrat ödesridningen. En applåd för Elin och Ice Magic. Jag får bukett. Under dessa månader av hängivenhet för att lära sig allt om ödesridning har Elin visat stor förståelse för hur druiderna Jorvik arbetar. Som ett tecken på vår tacksamhet och för att fira magin hos Eidins gåva vill vi ge dem möjligheten att skapa ett band till en annan följeslagare som vi druider håller kär. En runspringare! Äntligen ska jag få hästen. Hästakroken. Ja, titta! Äntligen har jag fått hästen. Jag vet precis vad jag ska döpa den till också. Där. R. Den ska heta Rooney. Först hade jag tänkt att den skulle heta Runa. Men Star Stable... Jaha! Jag är 99% säker på att det har funnits ett A överst på den här listan för andra namn. Men Star Stable verkar ha tagit bort det. Så den ska heta Rooney. Woop woop! Äntligen har jag fått min runspringare. Jag ska levla upp den och sen ska den in i hagen. Kom, Ice Magic. Din häst är nu i ditt stall. Var det allt? Ah, det var tydligen allt. Okej. Tyckte ni om den här videon och gillade ni att se mig få min rundspringare och vill se andra Star Stable-video så prenumerera på min kanal. Och slå på klockan så ni får notiser. Tryck på gilla-knappen om ni tyckte om den här videon. Och dela gärna med era kompisar. Så ses vi i nästa video. Hejdå!